Hej och välkomna ska ni vara till det djupa samtalet. Med mig här i studion har jag Lisan Björk. Tack så mycket. Varmt välkommen. Tackar. Du har varit här förut och då har vi pratat om RFSL och HBTQ-rörelsen. Precis. Du är själv bytt kön i ganska sen ålder egentligen. Ja, det har jag gjort. Men då är det nog säkert många som tänker att du, då har du de här åsikterna som HBTQ-rörelsen och RFSL har. Men dina åsikter skiljer sig väldigt mycket. Du är väldigt kritisk både till RFSL och till HBTQ-rörelsen. Jo, det är jag. Mm. Och grejen är ju det att jag har ju försökt att vara med och engagera mig där. Mm. Men det gick inte så bra skulle man kunna säga. Utan jag blev väl mer eller mindre mobbad för mina åsikter och mina erfarenheter framförallt. Vad det här med transsexualism handlar om. Du menar att RFSL på något sätt är, ja, det är den organisationen där hela HBTQ-rörelsen kommer ifrån på något sätt? Ja, den har ju sitt ursprung där kan man säga. Och det var väl framförallt de homosexuella då på 60-70-talet som försökte att bilda en förening då. Fast det var ju enbart för homosexuella. Mm. Det här med trans och queer sen, och det finns flera bokstäver. Ja, vi kan ju faktiskt berätta vad det står för. HBTQ. H står för homosexuella. Homosexuella ja just det. Och B, då är du bisexuell. Bisexuell. Ja, och trans, det står för transperson. Och vad är det då? Är det någon som... Det handlar ju om, hela RFSL handlar ju om sexualitet, attraktion. Och det står för personer som vill klä sig i motsatt kön. Det är någon som är kläder. Och queer, då är man varken man eller kvinna. Ja, då, just eller? Det. Då vill nog gå man ut som varken man eller kvinna. Mm. Det vi ska diskutera om den här gången är ju egentligen någonting helt annat än de här organisationerna kanske. Vi ska diskutera krafterna bakom så att säga de som har skapat det här från allra första början. Men innan det så är det ändå intressant för lyssnaren kanske att veta lite hur du ser på det här. Och om jag har förstått dig rätt så ser du lite RFSL som en grupp, som en påverkansgrupp som egentligen har en annan agenda än de officiellt säger sig stå för. Ja, det var väl det jag upptäckte och blev lite chockad över, att jag trodde ju att den här organisationen var så att säga saklig på sitt sätt. Att man argumenterade för att representera människor av olika kön då, och kanske framförallt då det här med transsexualism-fenomenet. Jag trodde att de skulle representera det. Men det upptäckte jag då att det gjorde de inte alls. Utan de hade en annan agenda, och som i princip det vi pratar om då, som man söker makt. Ditt bidrag till Svenska Bok- och Mediamässan är viktigare nu än någonsin. Frihetsnytt är Svenska Bok- och Mediamässans tidning. Vi behöver få minst 1500 prenumeranter innan årsskiftet så att vi kan få beviljat pressstöd, vilket ger möjligheten för Svenska Bok- och Mediemässan att kunna fortsätta expandera. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Och för 45 kronor i månaden så kan du hjälpa Svenska Bok- och Mediemässans kamp för yttrandefriheten. Kan man säga att RFSL har en vänsterprägel eller en del utav vänsterns organisationer för att påverka människor? Det kan man säga, att de har ju lite grann sitt ursprung där. Mm. Och proteströrelser och allting sådant som var på den tiden då, 60-70-talet, som när det började växa fram. För jag har tänkt lite på en sak, och det var det du diskuterade förut här om, och vilket också gjorde att vi satt oss ner för att ha den här diskussionen. Man ser att det kommer upp rörelser som åtminstone till ytan säger sig stå för någonting väldigt positivt. Det kan vara rörelser som värnar klimatet och hävdar att det finns ett klimathot som många menar på att det inte finns på riktigt. Det finns organisationer som hävdar att vi alla ska ju få ha olika, ja, vår sexualitet är privat, det är ingenting som makten på något sätt ska ha lägga sig i och påverka. Och sen har vi rörelser som
ja, säger sig värna andra så att säga, snälla och viktiga frågor. Men när man börjar krafsa lite på ytan och komma under ytan så ser man att egentligen så är det frontorganisationer för annat. Och krafsar man ännu lite mer under ytan, som exempelvis den här författaren, jag tror han heter Nordangård, har gjort, så ser man exempelvis i ett fall att klimatrörelsen, den är skapad utav några utav världens rikaste människor. Jag tror det var Rockefeller som ligger bakom skapandet av den miljörörelsen långt bak i tiden. Och att egentliga syftet inte alls har varit då att värna människor eller det här goda ändamålet, utan egentligen har det handlat om makt, det har handlat om pengar. Lite som den här pandemin, att många tänkte att det var någonting gott och att försöka stoppa den här pandemin som fara för vårt liv. Men det visade sig senare att det finns mycket som indikerar att det faktiskt bara var en kampanj för att öka kontrollen. Vad har du att säga om hela det här resonemanget? Jo, men alltså det är lite grann det jag har upptäckt då, kanske i mindre skala. Inte ända upp i den toppen, men det finns ju små höga eller små sockertoppar eller vad man ska kalla det för. Va? Och jag erfar liksom att RFSL då framförallt då, de har ju förgreningar runt om på i andra organisationer. Att man infiltrerar, du har deras ledamöter som sitter där och det jag tänker mig det är också då att feminismen har sitt ursprung där. Det här som vi kallar för genusvetenskap och såna här saker. Och det, allting går ju ut på kontroll. Går ju ut på kontroll exempelvis av våra barn i förskolan. Kan man säga att det är fake-organisationer eller? Det är fake-organisationer. De har inget egentligt vettigt syfte. Nej. På det sättet. Men man går ju ut med exempelvis om det är feminister att jämställdhet och allting. Och sen så menar man att man ska ju kvotera in personer då i bolagsstyrelser. Och det jag ser eller har liksom en uppfattning om, det är att man kvoterar inte in vilka kvinnor som helst, utan man kvoterar in feminister. Mm. Alltså som redan är i organisationen och som sprider sig allting på det sättet. Så de kommer in i bolagsstyrelse och framförallt universitet. För jag tänker lite att ibland när vi går in i en organisation som säger sig stå för någonting väldigt gott, då är det ju framförallt unga människor, människor med gott hjärta som vill kämpa för orättvisor, mot förtryck och mot krig och sånt. Så går man med i en, det kan vara en fredsrörelse. Det kan vara en rörelse som vill få en bättre värld vad gäller klimatet. Eller att människor som förtrycks, kan vara homosexuella, ska få rättigheter så att de inte behöver känna sig förföljda. Men att det är själva verket bakom de här fasaderna, då finns extremt rika människor som använder det här som ett sätt att få idealister att engagera sig emot människor som verkligen företräder riktiga, äkta rörelser. För jag har ju sett många gånger att i samband med demonstrationer att de här vänsterextremisterna då, det har varit djurrättsrörelser, veganrörelser och liknande, har demonstrerat emot vanligt folk. Du ser ju det i Tyskland nu exempelvis och runt Europa. När vanligt folk går ut och demonstrerar emot de höga bensinpriserna, energipriserna och så vidare. Hur då vänsterextremister på något sätt, finanselitens fotsoldater, går ut och demonstrerar eller till och med använder våld? Ja, nej, men jag tror att det är en form av radikaliseringsprocess de råkar ut för. De tror gott, men sen så råkar de ut för att vissa ord eller nu ska vi göra det här och det här. Mm. Och det här kompistrycket kan ju vara extremt. På det viset att om inte du är med oss så är vi emot dig. Om du förstår vad jag menar. Mm. Alltså nu ska vi se ut så här, vi ska klä oss si eller så. Och om inte du vill det, ja, då är du ett hot mot oss. Mm. Så det är lite av en sekt kan man säga. Jag ser det som en sekt. Mm. På det sättet som de beter sig.
Och det, att... det är lite lustigt, för de hävdar att de är intoleranta, men du har erfarenhet av inifrån att de snarare är motsatsen. Ja, exakt. Mm. Så man lockar ju till sig unga människor som inte har kanske den erfarenheten, och man kanske, nej men när jag träffar nya människor, kompisar eller någonting, och du kan ju bli ditlockad också. Mm. På det sättet. Och sen är det, kan det vara svårt att ta sig ur. För jag tänker lite på USA, demokraterna och republikanerna. Mm. Hur demokraterna i USA har blivit ett väldigt aktivistiskt parti, åtminstone många av deras anhängare. Och att det finns en väldigt stark koppling till extremvänstern, AFA, den här miljörörelsen, HBTQ-rörelsen och så vidare. Och att i den här rörelsen, som då hävdar sig stå för demokrati och yttrandefrihet och att vi ska ha tolerant och öppet samhälle, så hittar vi mer intolerans och hat och allting än i någon annan rörelse. Och den har snarare blivit motståndare till det som den säger sig försvara. Nej, men jag har upplevt att det är precis tvärtom. Mm. När man säger att man är fri och demokratisk organisation och sådana saker, så går man in i organisationen, ställer sig där i mitten bland folk och börjar lyssna på de här människorna, så upptäcker man att det funkar inte så. Organisationen funkar inte så. Utan den är toppstyrd på ett väldigt underligt sätt. Och man märker ju då att även då de som är, kanske sitter i en handikapprörelse eller någonting som ordförande eller styrelsemedlemmar och sådana saker, att de representerar ju inte de handikappade. De är ju ditsatta på andra premisser. Mm. Och liksom så. Utan det här är en erfarenhet som jag har sett och gjort att jag har blivit väldigt, vad ska man säga, skeptisk till, om det kallar för goda organisationer. Jag vill se, så att säga, den andra sidan också. För jag tänker lite att man har ju träffat på människor som kommer ifrån de här rörelserna som du gör. Ja. Men även människor som kommer från miljörörelsen eller kommer från den här vänsterextrema rörelsen. Som, jag ska inte säga att de har hoppat av, men de har förstått det här som du pratar om nu. Ja, just det, ja. Och en sak du var inne på som jag tycker är jätteintressant är att den här rörelsen går ut med exempelvis paroller som att vi ska se till att på arbetsplatser och i andra miljöer se till att göra arbetsplatsen lite mer likställd mellan kvinnor och män. Och framförallt att man, jag menar, även gör det mer likställt mellan invandrare och svenskar. Och det kan ju låta då bra för vissa, för många. Men det där gäller bara när det gäller arbetsplatser där det är vita. Det gäller inte när det är bara invandrare. Vi ser ju inte sånt på invandrararbetsplatser. Exempelvis i pizzerier, sushibarer. Och vi ser inte heller, som du nämnde något exempel förut, det här med att när man går in och tittar på att man vill ha mer professorer. Det kanske du kan berätta om. Ja, alltså min erfarenhet är ju från Stockholms universitet då. Man har ju en sektion där som heter genusvetenskap. Och sist när jag var där och tittade då, när jag var på Stockholms universitet, läste statsvetenskap. Så den där fakulteten då bestod av 22 stycken så kallade professorer eller kandidater och sådana saker. Alla var kvinnor. Och de skulle ju representera jämställdhet då. Och det de gör, det är att de exempelvis då på statsvetenskapsfakulteten, de ser till att få bemanna den med kvinnor. Även om det var manligt så att säga från början, så ska de ha in minst 40. Det handlar helt enkelt inte om... Det har ingenting med kompetens eller någonting att göra. Men det handlar inte om att man reagerar mot att det är 100% kvinnor, utan man reagerar bara om det är 100% män. Någon annanstans ifrån, exakt. Mm. Så är det. Mm. Och det finns ju exempel på att läroböcker då ska det finnas med en kvinnlig författare som har varit med och skrivit boken. Men det, ofta så är det ju bara till namnet. De har inte bidragit med någonting annat än sitt namn.
En sak som jag har tänkt på, och det har blivit klarare och klarare ju, ja, ju längre tiden har gått, det är ju kopplingen mellan finanseliten och i det här fallet demokraterna i USA. Mm. Man ser vilka som finansierar demokraterna. Mm. Högt uppsatta personer som tjänar på att demokraterna är vid makten. Mm. Vi ser hur många såna här stora inom sociala medier, chefer, faktiskt har censurerat republikanerna. Mm. Men däremot så att säga gynnat och till och med bidragit med stora summor pengar. Ja. Och det där, de har gjort mycket saker som jag skulle säga är kriminellt. Så man ser kopplingen här, finanseliten, demokraterna. Men man målar ut republikanerna som... Någon syndabock. Ja, det är lite 1984 över det hela. Ja. Har du läst den boken? Jag har inte läst boken, men jag vet vad det handlar om. Mm. Men det är ju övervakningssamhället eller något, åt det hållet då, så att säga. Och det har ju ett syfte. Mm. Folk får inte tycka vad de vill eller någonting sådant, utan nu måste vi, om vi pratar om finanseliten, nu måste vi köpa det här märket eller någonting sådant. Så mycket handlar ju om att sälja in exempelvis demokrater till president eller regeringsmakten eller sådana saker. Va? Och då måste man ju liksom inse också då att när du kommer dit på de premisserna, så är du ju en, då lyder ju du under någonting. Du har ju för det första, så när du kommer in, och det är lite grann den erfarenheten jag har, att då, om du kommer in i ett parti så väljs ju de, inte bara ja-sägarna ut, som kan sälja in konceptet, produkten, åt finanseliten då. Ja, för jag tänker lite att på något sätt så verkar det som att demokraterna är finanselitens parti. Men man vill få demokraterna att framstå som att det är folkets parti. Och det är just de här täta kopplingarna mellan demokraterna och finanseliten. Och att de finansieras av finanseliten. Och att i princip hela media, det finns säkert något undantag, stöttar demokraterna. Väljer att inte berätta om saker och misstag de begår. Däremot väljer man ensidigt att lyfta fram de saker som republikanerna har gjort. Och man ser ju den här kopplingen. Ett jättebra exempel är det här företag som höll på med kryptovalutor. Ja. Jag kommer inte ihåg vad det hette, men det gick i konkurs här för ett litet tag sedan. Mm. Vilket orsakade väldigt många investerare väldigt stora förluster. Och det var en kryptobörs som hade fått pengar från början. Jag kommer inte ihåg om det var 400 miljoner eller någonting sånt. Från hade föräldrar eller någonting liknande som var från demokraterna, och han finansierade också demokraterna med stora summor pengar. Han hade lovat till 1 miljard, tror jag, om det var dollar eller om det var kronor. Ja, just det. Men han hade bidragit med säkert 400 miljoner eller 40 miljoner dollar. Ja. Mycket pengar var i alla fall. Och den här kopplingen ser man hela tiden, men den lyfts aldrig fram i media, i vanlig traditionell media. Men även om det här kryptobolaget nu gick i konkurs och många förlorade pengar, så var det några som tjänade pengar på det. Hela processen, att liksom starta bolaget överhuvudtaget från början, så måste det ju finnas en idé bakom var man tjänar pengar någonstans. Det där tog ju Carl Lundström upp. Ja, det var egentligen bara en tanke, och om det stämmer eller inte, det vet ju varken han eller jag. Men hans tanke var det att man kanske till och med har startat upp det här för att man vill att det ska gå omkull. För att värdet på kryptovalutorna ska gå ner, så man kan köpa upp det och få kontroll över det. Det behöver ju inte vara så, men det kan vara så. Det finns andra som har kommit med den tesen också. Jag tror den är Andrew Tates bror eller en känd influencer har tagit upp det. Men om vi hoppar tillbaka och tittar lite här på. Det finns idag en hel del frågor som man kör stenhårt på i samhället. Goda frågor. Mm. Och om vi går in på det som du är lite specialist på, lite duktig på. Det här med HBTQ. Mm. Vi ska värna sexuella minoriteter. Mm. Folk ska inte behöva förtryckas för sin sexuella läggning.
och så vidare. Det låter ju jättebra. Men i verkligheten så har de här grupperna blivit lite av tyranner. De drar runt på skolor och på arbetsplatser och får plats som aldrig förr. Och de har fått mandatet att stämpla folk på olika sätt. Kan du berätta lite om vad du själv har upplevt liksom, kring det där? Ja, för det första så skulle jag vilja säga att det de gör är att de provocerar fram så att säga sin sak. På det sättet att men folk kanske tänker att ja, vi kanske om vi gör som de säger så är de tysta. Skulle man kunna säga. Men det de gör är att de infiltrerar. De stoppar in sina människor och det har de gjort då i de här organisationen som jag var med i då från början. Som handlade om fenomenet transsexualism. Och vad hette den organisationen? Den hette Benjamin. Okay. Då. Ja, just det. Det var en kirurg då som ägnade sig åt att hjälpa transsexuella till ett nytt liv då, med operationer och så. Men för länge sedan. Mm. Och sen så vet jag ju också att det fanns en organisation för intersexuella. Och det har jag erfarenhet av efter en konferens i Malmö som RFSL anordnade. Där man alltså kan sitta och diskutera om hur tar vi över den här organisationen. Man gjorde det helt öppet alltså? Ja, i ett seminarium. Man gjorde det helt öppet, alltså oförskämt öppet. Mm. Men de kanske inte hade räknat med att jag var där. Mm. Utan jag var väl lite på det sättet att jag vill veta. Men pratar man i termer om att infiltrera och sånt? Man kanske inte använder de orden eller? Man använder ordet av vad kan vi tjäna på att representera intersexuella? Mm. Okay. Och det handlar inte bara om pengar utan det handlar om att komma in i maktens korridorer. Att sitta med i utredningar och sådana saker. För en sak som jag har funderat på det är vänstern traditionellt sett har ju ändå historiskt sett i alla fall om vi säger 60-70-talet hade ju som sin huvudfiende kapitalet. De stod på arbetarnas sida. Men på något sätt idag har de ju blivit finanselitens fotsoldater. Och jag tänker så här att de som är längst upp i toppen i näringskedjan som har så här oerhört mycket pengar. Bill Gates och vad de nu heter, George Soros, de vill göra sig av med konkurrensen under dem. Och då finansierar de och hjälper och kanske ibland tar fram planer för att skapa grupper som bekämpar deras konkurrenter. Det vill säga att vänstern idag bekämpar, när de bekämpar kapitalet så bekämpar de egentligen finanselitens fiender, de som äger lite mindre. För de rika har ju blivit mycket rikare och de som verkligen har fått det tufft, tänker jag, jag är inte insatt i detaljerna, är ju många gånger småföretagare och mellanstora företagare, men de längst där uppe, de kan skatteplanera på ett sånt sätt så de inte ens behöver betala skatt. Nej, precis. Mm. Men småföretagarna har ju råkat riktigt illa ut här i Sverige. Mm. På egentligen alla sätt. Mm. Och det är ju en skam egentligen. För vi ska ju komma ihåg att Sverige är uppbyggt av småföretagare. Utan dem så hade vi inte varit någonting. Ärligt talat så är ju de som är hjältarna. Mm. Och sen så har de blivit liksom... Jag kallar det för uppköpta men de har blivit tvungna att sälja. Eftersom marknaden beter sig ju, den styrs ju av någonting. Mm. Exempelvis nu då så styrs den ju av elpris. Ja för jag tänker lite att om vi tittar på bönder exempelvis. Mm. Jag vet inte hur många bönder vi har idag men jag hörde någon siffra på 4 000 och det minskar typ en varje månad. Ja, jag tror faktiskt att det var den siffran. Men det här var en ganska gammal siffra till och med. Men det jag vet i alla fall, låt oss säga att den där siffran är felaktig. Men det att man vill inte ha småbönder.
då man vill ha stora. Man måste ha många kossor, stora gårdar, industriellt på stor. Så att man motarbetar de här mindre. Och samma sak ser man väl också lite inom företagsvärlden. Man vill inte ha massa småföretag. Utan man vill ha såna här mastodontföretag som äger allting. Och då frågar man vill, vilka är det? Ja, jag tänker mig att det är just storföretagen själva och de absolut rikaste som vill ha det så. Och vad jag har förstått av Jonas Nilssons film Makthavarna vi aldrig valde, så finns det då två stycken företag som verkligen sticker ut. Och det är väl investeringsföretag. Och det är BlackRock och Vanguard. Två företag då som äger ofantligt mycket här i världen. Om det fortsätter så här, vill jag minnas någon siffra från filmen, sa att 2050 så kommer de äga en, ja, större delen av världen. Vet inte om det stämmer. Men man ser här på något sätt att det är de som är absolut rikast som vill ha bort alla under och vill på något sätt centralisera, få mer makt, mer koncentration. Det är lite åt det här hållet som vi pratade om för många år sedan. En regering, ett land, sudda ut gränser. Och då använder de sig av alla de här fina och vackra frågorna om jämlikhet, frihet, yttrandefrihet. Och nu pratar de inte så mycket om yttrandefrihet längre, men ja, att vi inte ska ha krig. Nej, just det. Men EU är ju lite åt det hållet också. Och vem styr det EU? Ja, vad säger du? Nej, jag tror att det är ju pengarna som, där är det verkligen pengar och makt. Vilka som nu får vara kommissionärer och så, vilka som väljs in. Om man tittar på det i min värld i alla fall så är ju EU inte demokratiskt för fem öre. Utan allting handlar ju om att det är skådespeleri eller någonting sånt där skulle jag vilja säga. Även om du har ett EU-parlament, vad sysslar de med? Vad gör de? Ja, de ska ju godkänna exempelvis lagar eller någonting sånt där. Mm. Men vad blir de presenterade för saker som de ska godkänna eller förkasta? Någon måste ju ha lagt fram en form av lagförslag i det fallet. Och var kommer det ifrån? Jag gissar att mycket handlar om administrationen i EU. Vad de sysslar med. Deras jobb är ju att skapa lagar. Jag tänker lite så här att... Kommer någonstans ifrån. Mm, det är klart det gör. Mm. Det måste ju liksom, kallar det för lönsamt då. Det måste vara saker och ting som är lönsamma. Jag tänker att de riktigt rika människorna, de köper människor genom att betala dem väldigt mycket pengar. Och då håller de tysta. Och många av de där som sitter i EU och andra stora organisationer, de är köpta karriärister som tjänar mycket pengar och får lite anseende. Och som faktiskt är med och skapar och bygger företag och organisationer som faktiskt bidrar till att på något sätt skapa ett gigantiskt fängelse som snart omger hela världen. För att om man tittar på utvecklingen så ser vi ju en tydlig centralisering, koncentration av makten. Vi ser att ännu färre människor äger ännu mer. Och det är ju jättelustigt med tanke på att i Sverige har ju Socialdemokraterna under lång tid haft väldigt mycket makt under lång tid. Ja, nu har det väl på senare tid, så nu har de inte makten just nu, men ändå så ser man att det har skett en otroligt stor fördelning av pengarna till de riktigt rika. Man pratar om att decentralisera och alla möjliga sådana här fina ord. Men titta, rent praktiskt så sker ju inte det. Nej, motsatsen. Ja, exakt. Och det kan man ju fundera på varför då? Eller vad var meningen med det egentligen? Alltså alla decentraliseringsprojekt eller någonting sånt där. Vart tog pengarna vägen? Jag tänker mig att det är så att de anklagar oss
för det de själva gör. För då misstänker man inte den som kommer med anklagelsen. Nej. Och det är ju väldigt mycket prat om ökad demokrati, ökat inflytande. Det är om tolerans. Att vi vill inte ha ett samhälle som är så att säga, där vi ska kunna uttrycka våra olika åsikter. Men om vi tittar praktiskt vad storföretagen gör indirekt via köpta politiker och på andra olika sätt, så är det att de åstadkommer direkta motsatsen. Och tittar man på exempelvis boken 1984 av George Orwell, och han skrev ju också en annan bok som heter Djurfarmen. Ja, och det är lite intressant det där, för att i båda böckerna, den ena handlar ju om grisar som tar makten. Ja, syftar på någonting. Ja, och tanken är väl det att de har någon tavla där som de sätter upp. Alla är lika. Sen i slutet så lägger man till någonting i stil med att förutom grisarna som är lite mer lika eller mer värda eller någonting sånt. Det är inte den exakta ordalydelsen. Men själva poängen är att man lyckas alltså skapa ett samhälle där man pratar om att det är viktigt att vi har, att alla är lika mycket värda inför lagen och bla bla bla. Men i själva verket så går vi i en motsatt riktning där vi har fått en adel bestående av journalister som aldrig ifrågasätts. Mm. En finanselit som aldrig ifrågasätts, i alla fall inte i vanlig media. Som blir liksom oberörbara. Vi har skapat det som vi ser i boken 1984 av Djurfarmen. Man hittar på en fiende bara för att man ska låtsas att det finns någon. Ja, som nu blir vi ju anklagade. Ja, för nu blir vi alla anklagade för att vara, all samhällskritik på något sätt är ett resultat av Rysslands propaganda. Ja, kan vara. Ja. Men demokrati kan man ju också fundera på, så att säga. Vilket syfte tjänar det? Hur tänker du då? Jo, exempelvis att vi säger att när vi ska vara mer demokratiska, vi vill ha mer demokrati. Och då undrar man lite stilla då, varför ska vi betala mer skatt? Varför ska vi inte få veta det i tidningar eller någonting sådant? Vi blir ju undanhållna en massa information. Mm. Som att det här med att få bilda sig en egen uppfattning. Det måste ju handla om demokrati, så att vi så att säga kan välja rätt vid ett val exempelvis. Mm. Vad är det för människor vi väljer egentligen? Jag tror bara att det är tomma ord. Man använder ordet demokrati bara för att man ska framstå som god. Ja, men i själva verket så nedmonterar man just demokratin. Men om man tänker efter då, Sverige som ska ju vara världsmästare på demokrati. Vi har väl också världens högsta skatter. Mm. Varför kan man inte låta människor bestämma själv vad de vill satsa på? Men indirekt så skulle ju de som är makthavare idag säga att vi har gjort det genom att vi har en representativ demokrati. Vi har alltså valt våra politiker. Och det är onekligen så att folk har gått och röstat på dem vi har idag. Om det inte har pågått valfusk, vilket det säkert har gjort. Jag vet inte i vilken skala. Men då har vi ju på något sätt valt den här politiken. Ja, exakt. Och då kallar man ju det för demokrati, själva processen demokrati. Men hur mycket har vi, vad har vi fått välja på egentligen då? Du menar att vi inte välja på pest eller kolera, om du förstår vad jag menar. Ja, men där har vi, vi blir presenterade ett visst scenario eller någonting sådant. Men där tänker jag att narrativet, det vill säga berättelsen, den har ju media kontroll på. Exakt. Och i och med att media då ägs av ett väldigt fåtal antal människor, så bestämmer de vilka som överhuvudtaget får möjlighet att komma in i riksdagen. Ja. Och ska man ta sig som SD har gjort hela vägen in, då måste man jobba hårt och länge och till och med kanske överge de frågor som sticker ut för mycket. Det går alltså inte att vara annorlunda. För jag vet ju, pratas ju väldigt mycket om makten nu, att vi ska kunna vara annorlunda. Annorlunda med vår sexualitet, annorlunda hur vi klär oss, hur vi är, och annorlunda vad gäller vår etniska bakgrund och allt möjligt. Men om man tänker efter, så
är det ju nästan till omöjligt att vara för annorlunda åsiktsmässigt. Där finns ju ingen pluralism på riktigt. Nej, det finns ingen ingång en gång. Alltså, du kan inte komma med de idéerna eller någonting sådant. Utan det jag också har gjort, jag har ju varit med i massa olika partier. Ja. Främst för att jag ville ha beblandat mig och se vad är det för människor som finns i de partierna. Vad står de för? Vad vill de med det? Och grejen är ju det att de vill samma sak som alla andra. Så det finns ingen variation inom partiet. Det finns ingen idé om att göra saker och ting annorlunda. Utan man gör samma sak. Repeterar om och om igen. Och det är lite grann det kan man ju höra på debatter som är. Ja, men de ältar ju samma sak på samma sätt gång efter annan. Så som jag uppfattar det. Mm. Det finns ingen variation eller att om du ska lösa ett problem så är det samma sak en gång till. Men om vi kommer in på, som avslutning då, det här med lösningar. För nu har vi diskuterat och analyserat problemen och vi kan konstatera att det finns mäktiga människor i världen som har enormt mycket pengar och de skapar och bygger eller stöttar olika organisationer som på något sätt står för någonting gott men egentligen har en annan agenda. Och riktningen, det går i fel håll på många sätt och vis. Men hur löser vi problemet? Och det här har ju jag frågat mig själv och andra under många år. Men vad säger du? Hur löser vi problemet? Min tanke är i alla fall att man försöker att komma ut på det sättet att man presenterar olika förslag. Alltså försöker leda någonting som folk kan anamma eller haka på. Kan du konkretisera det lite? Ja, exempelvis eftersom jag gick ju statsvetenskap och jag var intresserad av vad sysslar de med? Mm. Om du ska nu syssla med politik. Och det jag kommer fram till det är att det finns någonting som heter realpolitik. Mm. Som handlar om att se verkligheten som den är. Alltså man tar hand om problemet så som det är. Alltså inte ideologi. Och realpolitik är inte ideologiskt bunden på något sätt. Och då finns ju möjligheten att presentera förslag exempelvis som motioner eller någonting sånt. Men nu pratar ju du hur du vill att systemet ska ut, men hur ska man nå dit? För det är ju inte en lösning egentligen. Nej, det är lite som att säga så här att... Nej, men det grejen är ju om det är bara jag som har den idén så då blir det ju ingenting på det sättet. Utan, men det jag ville säga här det är att det du presenterar som en lösning... Det är det som jag ser en möjlighet... framåt. Jag vill ju se möjligheter. Men det jag menar om vi knyter an till det här är säkert en jättebra idé. Det låter ju bra. Men det ligger ju på något sätt här framme. Att komma dit innebär ju att du måste ta över systemet. Nej, inte på mitt sätt. Nähä, men hur är det då? Nej, men alltså du försöker med små medel så försöker du ge folk olika argument kan vi kalla det för vad miljörörelsen är eller vad vi kan göra för någonting. Och det handlar inte om de här stora sakerna som exempelvis att vi ska koldioxidskatter eller någonting sånt där. Utan det handlar ju mer om att anpassa sig till situationen som den är. Men om jag får bara lägga in här. Allt det där, att ge människor information, men en annan information än det de får via media, det syftar ju till att de sen ska gå och välja nya representanter som företräder nya idéer. Därför att, är du med? Och det är ju det som är problemet. Jag menar, vi har ju informerat människor nu om exempelvis invandringspolitiken och många andra frågor i både 10, 20, 30, 40, 50 år. Och fortfarande är det så att majoriteten är ganska egentligen oinsatta.
På grund av att de läser ju inte ens alternativmedia. De tittar ju på vanlig traditionell media i huvudsak. Om de ens gör det. Många lever sina liv i de här kokongerna. Man har nog med sitt eget på något sätt. Så jag menar, det jag är intresserad av, det är om du, och jag vet inte, det kanske du inte har, men har du några konkreta lösningar? Jag har en hel del konkreta lösningar. Jo, men konkreta lösningar, det är också så att de faller ju på det här att det är bara jag. Det är bara jag som har de lösningarna. Hur förmedlar man så att säga en idé eller någonting sånt där? Eller hur kan jag ta till mig någon annans idé? Alltså jag är inte så att jag ska diktera, utan jag är väldigt intresserad och fokuserad på också vad andra gör. Mm. Vad som är positivt och ta till mig saker och ting på det sättet. Och om vi tittar på se möjligheter. Mm. Hur går det här och fixa till? Och då kan man se enskilda frågor. Alltså inte en hel ideologi, utan man tar en enskild fråga. Om det nu är det här med el eller som är ett problem idag. Varför ska vi koppla samman med alla andra för? Vad var själva idén? Jag tänker så här, jag ska själv ta upp några konkreta lösningar. Och jag vill knyta an till det du precis pratade om. Vi kan faktiskt ta massor av frågor som folk idag är väldigt missnöjda med. Och som där vi verkligen kan få med oss människor också. Ett jättebra exempel är det här med energipriserna. Ordna en demonstration, ordna studiecirklar, ordna en organisation. Som Bensinupproret exempelvis, som kämpar för sänkta bensinpriser. Det kan man göra även i andra frågor, som exempelvis energipriset. Kanske ha något som heter energiupproret, kanske redan finns. Eller så att man börjar organisera, skapa intresseorganisationer där människor som också vill ha en förändring kan knyta sig till. Och på så sätt börjar man, där har en sak. Sen kan du också starta företag som säljer en produkt som människor vill ha. För det är väldigt mycket idag som är på storföretagens villkor. Och då skulle vi kunna erbjuda en produkt som inte kanske finns idag, men som folk vill ha. Ja, men alltså är inte det också att ge folk argument? Att de argumenterar för sin sak. Att vi vill ha ett kraftbolag i våran kommun eller någonting sånt där. Så sköter vi det själva. Mm. På det sättet. Att skapa argument som folk kan ta till sig. Mm. Som gynnar dem. Och inte så att säga, kalla för finanseliten då. Mm. Och göra det lite mer lokalt. Att anpassa sig efter verkligheten. Vi borde ha såna här små kampgrupper i hela landet. Där människor som är intresserade och brinner för en samhällsförändring och är missnöjd över det som är idag. Ja. Där sådana likasinnade människor kan träffas, och då kan man ta hjälp av nya tekniken. Ja. Nu ser jag att klockan rusar iväg här, så att vi kommer att fortsätta de här diskussionerna framöver. Och jag menar, vi har haft dem många gånger. Jag har haft dem med många andra människor, och det har säkert du också haft. Men de här måste fortsätta, för det här är ju ett opinionsbildande arbete vi håller på med väldigt mycket. Som aldrig tar slut förrän vi har förändrat den här utvecklingen som vi har idag i samhället. Mm. Men jag vill tacka dig för att vi fick sitta och prata. Och jag tackar lyssnarna. Och jag hoppas ni har fått ut någonting av den här diskussionen. Som jag och Li har haft. Och som sagt var, skaffa en prenumeration på Frihetsnytt. Och vara med oss. Stötta oss för att bli så att tidningen kan få pressstöd. Vi tar ju upp frihetsfrågorna, yttrandefrihet, mötesfrihet, våra mänskliga rättigheter och alla de här viktiga frågorna som samhället borde ta upp, men de gör inte det, de motverkar det. Ja, de motverkar det verkligen. Ja. Så att tack så jättemycket till er lyssnare, och tack. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd.